Han kör förra, nice. Tar vi regen eller nej? Jag är Earthshatter, jag går runt här nu. Okej. Main är det. Jag tror vi är uppe vid trött också. Nice Shatter, kör, kör. Det är storm! Ah! Det är stormen out! Nice. Light them up! Det där kommer att vara möjligt.